välkomna till det fjärde avsnittet av I am proud on the road. Vi ber verkligen ursäkt för att det inte har varit något avsnitt i februari. Men ni vet, livet kommer emellanåt, så att vi hoppas att vi ska ge ännu fler avsnitt nu i mars. För vi har ju gått in i mars. Och I am proud on the road, det innebär att vi ska runt och prata om ämnen som rör ungdomar på olika sätt. Allt från kroppsideal till träning till hälsa. Och idag så är vi hemma hos Sofia Anderberg, ja. Tänka sig! Så här ser det ut! Så här ser det ut! Jajamän! Tänk om vi hade kunnat haft en sån här... In my crib! Nej, 360 camera! Ja, det hade varit liksom en sväng här emellan, men det kommer vi inte göra. Not necessary, kanske. Nej, det här är ju inte städat sånt där. Jag ska... Ja, men det är bra, Idag så ska vi prata om kroppsideal bland... Ja, alltså inte tjejer egentligen, men lite mer kroppsideal generellt. För att i förra avsnitt pratade vi om kroppsideal bland killar. Ett avsnitt som fick faktiskt väldigt bra kritik. Eftersom att det är ett ämne som man kanske inte lyfter så mycket tyvärr. Men kroppsideal är ju ett jättevitt begrepp. Hur ser du på kroppsideal? Jag ser som kroppsidealet så att det är faktiskt väldigt olika. Har vi ju kommit fram till från beroende på vilket land man bor i. Det kom ju fram en undersökning i somras tror jag det var, som jag delade på min blogg. Där folk hade fått en kvinna och så var det i olika länder då som man skulle retigera den här kvinnan till drömkroppen i vardera land då. Ja, just det. Och det var ett ganska intressant resultat, för att det var verkligen så olika beroende på vilket land och hur man skulle se ut. Hur skiljde det sig mest? Vilka... Alltså vad jag tolkade det som så var Italien, Europa generellt var det väldigt smalt. Medan om man gick mot Sydamerika så skulle det vara mycket rumpa, mycket lår, alltså lite mer kurvigt om man skulle säga så. Okay. Och det är väl ganska mycket den uppfattningen vi kanske har även här. Ja, min uppfattning är att det liksom... Det kroppsidealet vi ser, det är ju framförallt det vi ser i media. I sociala medier och i vanliga medier. Det är ju då oftast att man ska se ut på ett... Ja, men det är ju ofta det. Ja. Och man den enda gången man lyfter någonting som är... Det är inget fel att vara smal liksom. Men den enda gången man lyfter någonting större så ska det bli så otroligt hajpat. Och så kallas man plus size. Ja, exakt. Ja, för du kan berätta den historien om... Om att du kan inte vara plus size. Nej. Du kan definitivt inte vara modell eller? Nej, jag är ju någonstans mitt emellan då. Ja. Så antingen behöver jag gå ner i vikt. Det finns alltså ett, om man säger ett kraftigt ideal också. Kan man säga. Alltså jag behöver ju gå ner i vikt för att kunna bli vanlig modell. Och jag behöver gå upp i vikt för att kunna bli plus size modell då, som det så fint heter. Vad kan det här bero på? Det känns inte som det finns något mitt emellan. Det känns fortfarande inte som att man liksom... accepterar vardera individ för hur man ser ut. För att jag tycker att det är så tråkigt att man ska behöva sätta benämningar på våra kroppar. Okej, du är smal och du är tjock. Ja. Ja, och varför det? Och sen så då det som blir mitt emellan, det är det som är normalt, säger man ju då. Ja, fast samtidigt, jag tycker inte... Ja, men då blir det ju så här, för att då blir ju den smala idealkroppen, då blir den onormal. Ja, men jag tycker att man ska slopa alla benämningar på kroppar och få vara oss själva, för det är det jag kan tycka lite att det blir liksom så extremt. Antingen är man smal eller så är man tjock. Men det är ju för ingenting är fack hela tiden. Ja, och ingenting är ju kanske positivt. Alltså det är kanske ingen som blir glad av att bli kallad olika ord. Jag menar, många tror att vad smal du är, då ska man ta det som en komplimang, men personen i fråga kanske inte alls blir glad över att höra de orden liksom, utan det är just de här benämningarna på våra kroppar som jag tycker är så tråkigt att vi ska behöva kalla oss olika saker. Varför kan vi inte bara få vara vi oss själva? Varför måste man ha en benämning, antingen är man tjock eller så är man smal? Jag tycker inte att man behöver vara någonting utav det. Utan man kan få vara sig själv och se ut som man själv gör. Och det är det jag tycker att man borde få framhäva, att... Det behöver inte vara det ena eller det andra, utan man kan få vara sig själv bara. Jag får ju mycket kommentarer, drömkroppen får ju jag, för att jag har min smala midja, jag har mina breda höfter. Jag har till och med fått en fråga om jag har gjort bukoperation. Men sluta. För att det är väldigt ovanligt att ha så stora höfter och så lite midja.
och lår ja, som jag har. Men det blir ju väldigt, ja, du är ju väldigt himla kurvig. Så, alltså så. Och visst, jag bidrar ju också till ett ideal. Mm. Det gör jag ju. Hur känns det? Jag försöker inte se det på det viset. Nej. För att jag försöker verkligen att inte göra det. Det är inte det jag menar. Nej. Du bara menar, det här är min jag kropp. Menar, det här är min kropp, så här ser jag ut och det där är din och det är, den ser ut så och det är jättebra. Men det är klart att jag får ju mycket kommentarer att åh, så skulle jag vilja se ut. Ja. Och den kommentaren gör ju tyvärr inte mig så glad. Eller, nej, det är klart att jag blir glad, men det, samtidigt blir jag ju ledsen för att jag känner att ja, men lilla gumma, du ska ju vilja se ut som dig själv. Det är det jag vill få fram. Exakt. Jag vill ju inte förmedla med mina bilder att alla ska se ut som mig. Nej, absolut inte. Nej. Och då får jag ju väldigt mycket att jag har en idealkropp helt plötsligt. Mm. För det har ju blivit väldigt mycket så här. Nu ska man vara kurvig, se Kardashian och de här kom liksom. Ska det se ut så här? Och det är ju inte heller rätt. Nej. Jag menar aldrig på att man ska ta bort någonting och ersätta någonting. Utan det handlar om att inte ta bort någonting utan istället plocka fram det andra. Precis. Som också finns här bra bakom, bland våra kroppar. Ja, att det inte bara ska vara en typ av kropp som framhävs, utan alla typer av kroppar ska framhävas. Ja, men så tänker det är jag det också. Jag menar. Och det handlar liksom inte om att plocka bort någonting. Nu handlar det inte om att alla ska vara kurviga och att ingen ska vara. För det har ju blivit så att ja. Ah, det har blivit en hype med kurvor. Då känner de som inte kanske har så mycket kurvor, nej, känner ju då att... Inte de är ja, ah, nej, men så ser ju inte jag ut. Och då börjar ju de inte trivas i sig själva helt plötsligt. Och då, så då, det blir ju... och då förändrar vi ju egentligen ingenting mer än att vi... Nej, vi byter fokus. Ja. Bara helt enkelt. Och det är ju inte tanken. Nej, absolut inte. Det är ju så vi tänker med vår Instagram och vår liksom inspiration. Och jag också. Alla. Ja, men precis. Och jag också. Och det är det jag menar. Liksom, när jag på min Instagram så visar jag upp hur jag ser ut. Mm. Det är inte meningen att jag tycker att du ska se ut så här också. Nej. För det är då man trivs. Nej. Det är då man mår bra. Absolut inte. Det jag vill få fram är att sluta hetsa. Mm. Sluta grubbla så förbannat mycket på allting. För att det är det jag har gjort. Det är så mitt liv har sett ut. Det är faktiskt så. Jag skrev en bild nu på... Vi la upp en bild på Instagram nu precis här i morse. Där jag skriver så att din egen spegelbild är inte en rak höger. Ja. Det är inte ett slag i ansiktet. Nej. Att se sig själv. Eller det borde i alla fall inte vara. Nej. För jag tror att det finns många som ser det så. Alltså man vill inte ens titta sig. Ja, men jag har ju varit där. Ja, men absolut. Det har jag också varit. Att man ser sin egen spegelbild och bara nej. Det här går inte, det här måste vi förändra. Det får vi ta bort, det ska vi ta fram. Ja, ja men verkligen, och det är det som blir så himla, det blir så himla absurt att om vi inte ens kan trivas i oss själva, hur ska vi kunna få oss själva och vår egen kropp att utvecklas och bli någonting riktigt bra? Mm. Nej. Och det är det jag menar, att liksom, ska man hela tiden hålla på med det här att det blir någon jävla revolution när man plockar in. Det blir ju en stor grej. Ja, alltså, vi vet ju Dressman. Ja, absolut. Dressman-reklamen när den kom. Liksom, alla blev helt bara, åh vad underbart att se. Det ska väl för fan vara en jävla självklarhet. Ja. Tycker jag. Ja, det är ju det som är så det ska inte bli någon hype liksom att, åh kolla vad underbart. Män med olika kroppsstorlekar. Man ska ju inte ens behöva reagera. För det ska ju vara naturligt. Samtidigt kanske behövs de här. Självklart behövs det. Absolut. Men det är ju så fruktansvärt tragiskt att ja, man det blir, det. Det är det. Att man uppmärksammas. Där körde också någon med kvinnor som smörjde in sig. Mm. Och de hade också massa olika kroppar. Det var bara 10 olika kvinnor som såg helt olika ut. Det var helt underbart och det reagerade man ju direkt på också. Mm, det ska ju inte behöva vara så. Men samtidigt är det kanske en önskan. Alltså, eftersom att det blir en så stor reaktion när det här kommer. Mm. Så tycker jag att vad som är fint med det är ju faktiskt att det märks att många vill ha det. Absolut. Att det är något som är efterfrågat. Ja, visst. Och som sagt, det behövs. Men det som gör mig arg är ju att det ska behövas. Att det inte är en jävla självklarhet. För att det ska det ju vara. Mm. Nu är det 2016. 16. Herregud, himla. liksom, det ska inte behövas. Det ska vara en självklarhet, tycker jag. Det ska att man framhäver alla människor. Och som sagt, det är det jag försöker göra, att jag försöker ju få folk att förstå att man ska vara
sig själv. Sen som sagt, jag bidrar ju till ett ideal. Alltså det spelar ingen roll hur jag vänder och vrider på mig, så kommer jag alltid att göra det. Men jag hoppas att jag på något sätt bidrar till någonting som är positivt. Och att du förhåller dina texter som du gör. Precis. Att du lyfter att det här är inte jag. Du är du. Och du duger som du är. Exakt. Det är väldigt viktigt. Vi använder ju en del av dina bilder i vårt flöde. Och så jobbar ju vi att vi lyfter in liksom från olika konton där vi ser. Det är ju ett koncept. Ja, det är precis. Alltså vi, för att verkligen inte lyfta fram ett enda ideal. Men nu har det blivit en del kurvigare personer. Liksom. Det blir mycket så i flödet. Men vi vill inte visa på att det är det ideala. Nej. Eller det är det rätta. Nej. För det är inte det är. Utan alla är bra. Det är verkligen det är så enkelt. Det är verkligen så enkelt. Ut på måndag, då är det ju så att vi alla syns. Du syns ju också. Det visste inte Sofia förrän idag. Hennes kille har frågat här, bara, kommer du att synas? Och jag bara, nej, det tror jag inte. Varför skulle inte jag? Ja, men precis. Så kommer jag in och bara, förresten, du ska vara med i vår reklamfilm. Ja, den kommer gå på tv! Nu blir du, men det är ju alla, så nu blir du riktig lokalkändis. Ja. Står mitt namn också, står mitt Instagram-namn. Nej, jag har faktiskt inte. Fia Anderberg. Nej, vad roligt. Nej, jag skojar, det var faktiskt dåligt. Katastrofalt. Vi får se, vi kan ändra det. Precis. Och andra sidan så ser de ju dig, och börjar de följa oss och ser de dig igen. Och hittar de dig den precis. Vägen. Hoppas att det går på det hållet. Vad skulle jag komma med detta? Jo, att alla vi syns i reklamfilmen. För att vi är fyra tjejer som driver Iron Proud och vi ser väldigt olika ut, vi fyra. Det är inte så konstigt. Nej, men det är ingen som kan se likadan ut. Det är det som är så sjukt också. Det är fantastiskt. Och då är ju någon är smal och lång och vi är bara 160 cm långa. Vi är hur korta som helst, nog ingenting. Och en är liksom mer vältränad och hästtjej liksom, och det är ju där vi är så olika i våra kroppar, och då är det så härligt att alla vi syns i reklamfilmen, för att det blir ju vi, alltså det är ju det här vi står för, och då blir det så att du hamnar med oss, vi tycker den scenen är så bra. Ja, men visst är den det? Lyft är viktigt. Ja, men det är lite sån power. Ja, jo, men den är bra. Jag gillar det. Jag är väldigt nöjd med reklamfilmen. Ja, jag tycker den är riktigt häftig. Alltså, Random Life, de är underbara som har producerat dem. Skitduktiga. Nej, så att det är väl lite det som det vi motsträvar idag. Jag strävar inte efter att man ska se ut på något sätt. Jag strävar inte efter att man ska framhäva någon kroppstyp. Utan det jag kämpar mot är att man ska få vara precis som man vill och duga som det. Ja, absolut. Hur nöjd är du med dig själv? Alltså, som jag har sagt tidigare så är jag ju väldigt nöjd med mig själv idag, men det är ju en färskvara. Alltså det är ju någonting som jag jobbar på dagligen. Det är ingenting jag kan släppa och tro att nu är det bara nu så. Är jag så, nu är jag nöjd med mig själv, nu älskar jag min kropp. Det är någonting jag kämpar med dagligen, med min självkänsla och intalar mig själv att jag är bra som jag är. För att det är aldrig någonting som lycka är ingenting som man bara uppnår och sen hamnar du där, utan det är någonting du hela tiden måste kämpa för. Och det gäller ju självklart din egen kropp också. På vilket sätt får du jobba varje dag? Nej, men jag får ju självklart, jag har ju fortfarande min lilla gubbe kvar som sitter här på min axel som berättar när jag äter någonting dåligt kanske, när jag... Ja, men vad som helst egentligen som han har pratat med mig om tidigare. Han har ju varit betydligt högre innan, nu har jag ju lärt mig att hantera honom och saken är ju den att han är ju en del av mig. Det är ju jag själv som pratar så till mig själv. Det är så. Och där är självklart någonting som man måste jobba med. Jag har ju gått i KBT, många av er som tittar på det här vet kanske min story sen tidigare. Men jag har ju gått hos ätstörningsmottagningen för just mina tankar och jag har inte haft anorexia eller sådär. Men jag har haft en väldigt skev kroppsbild av mig själv och problem med att äta liksom. Jag har svält mig och jag har dietat och jag har gjort allting. Jag har varit väldigt kroppsfixerad helt enkelt. Och det är ju någonting som jag dagligen jobbar med, liksom att intala mig själv att jag är bra. Får jag ångest någon gång när paniktankarna kommer att gud, jag måste banta, jag måste gå ner i vikt. Att på något sätt hantera den här ångesten på det sättet som jag har lärt mig att göra, för det kommer och det kommer alltid att komma. Det är som jag säger, en gång ätstörd, alltid ätstörd, jag tror det är så. Du kommer alltid ha ett speciellt förhållande till mat och din kropp. Och det är någonting du måste kämpa med dagligen. Och jag får ju mycket frågor, hur har du gjort för att älska dig själv? Folk tror att det är något som är enkelt och det är det som är så sjukt. Det är inte enkelt. Nej, det borde vara en självklarhet, för du kan älska andra människor. Men du har så jäkla svårt att älska dig själv och acceptera dig själv. Och det är bara en själv som man ska leva med. Precis. Hela livet. Exakt. Och det är det jag
märke är att det är något som är väldigt svårt. Och det är det jag menar på att när jag får de här mejlen med hur gör du, vad har du gjort? Folk verkar tro att jag har vaknat upp bara en dag och sen mått bra. Det är inte så. Jag har kämpat i över ett år med att vara där jag är idag. Och du har kämpat ännu längre, ska man ju lägga till. Jag har hållit på sedan jag var 13-14 år. Precis. Men det är först ett år, sen ett år tillbaka som jag tog tag i mina problem och sökte hjälp. Och det är ju liksom någonting som jag alltid kommer få jobba med. När jag slutade på KBT fick jag ett papper med vad jag ska göra ifall jag får återfall. Så att det återfallsrisken är ju väldigt stor. Det finns hela tiden, varje dag. Kroppsideal när det kommer till ätstörningar, annan psykisk ohälsa. För det är ju egentligen där det grundas, en annan psykisk ohälsa. Oftast handlar det ju inte om ditt förhållande till mat. Nej, utan det handlar ju om någonting som ligger. Det handlar om rädsla egentligen. Alltså ångest, det handlar om rädsla. Någonting som ligger långt inne i en. En rädsla för att inte våga känna vissa saker. Och min rädsla har ju varit att gå upp i vikt. Det har ju varit min största fasa. Och varje gång jag säger det så har hon på KBT alltid sagt, vad är det som är så fruktansvärt med det? Min dröm har ju varit att kunna få se bra ut i de här, du vet, de här Levi's jeansen som är så populära. De är åsnygga och så höga midja. Och jag har beställt hem ett flertal. Och blir bara besviken för att det ser inte ut som jag vill att det ska göra. Nej, det ser ut som bilderna. Jag vill att det ska se ut så på mig. Ja. Men det kommer aldrig att ske för att mina höfter, min rumpa, den sitter ju där. Det är ingenting jag kan göra åt det. Vi är så otroligt glada att Sofia är ambassadör för I'm Proud. Vi kan inte beskriva hur glada vi är. Och det är så intressant för den här historien egentligen, hur Sofia hamnade hos oss, var för att jag och Sofia började snacka lite för ett tag sedan. Och jag hade ju sett henne på Instagram tidigare, men det visste ju inte hon om. Och jag var väl också som hade inspirerat dig, jag följde ju inte dig, det kom ju fram till efter ett par samtal. Du trodde det? Jag trodde att jag följde det, men faktiskt så dök hon upp i mitt flöde ändå. Och sen hade vi ett samtal och vi pratade om det här och vi delar ju precis samma värdering. Och vi delar ju det här att man ska tycka om sig själv, man ska våga stå för den man är och så vidare. Och när vi pratade om det här så det kändes som att båda blev så glada av att liksom få dela de här värderingarna. Men så är det ju fortfarande, det är sprudlande idéer och energier mellan oss hela tiden. Ja, vänta nu! Jag måste bara, klockan 12 på natten. Jag kommer på en idé! Man bara, okej. Okay. Vem ska göra det? Man bara, okej. Okay, ja, men det fixar vi. Typ. Och lite så med mig då liksom. Att det sprudlar verkligen idéer. Och det är det som är så härligt när man är jämlika på så vis. Att man kan samarbeta och ta liksom varandra till nästa nivå. För det är jätteviktigt att inte se varandra som konkurrenter utan se varandra som kollegor. Det är också det är ett intressant samtal som egentligen det här att inte ska se varandra. Alltså, tjejer är så jävla bra på att trycka ner varandra. Ja, det är det verkligen. Jag får hyperpanik. Ja. Det är ett annat ämne kanske. Ja, alltså, det kan vi ta i nästa avsnitt. Det är skitbra. Ja. Jättebra. Jättekul att ni vill följa oss här på I'm Proud on the Road. Ni kan ju följa I'm Proud på Instagram. Fia Anderberg på Instagram. Och så får ni ju jättegärna komma den 10 mars till den regionala UF-mässan på Halmstad Arena mellan 12 och 16.30. Glöm inte reklamfilmen! Ja, just det!